fjärran, mystiskt land i Orienten. Ökenlandet, där sagorna från tusen och en natt en gång skrevs. Skrevs ner och berättades. Prinsessan Sabina är ivrig att visa det vackra smycke hon fått i morgongåva av den unge prins Aladdin. Hennes båtdansöser beundrar smycket, men faror lurar. Den lömske Alibaba med sitt rövargäng är beredd att röva smycket ur prinsessans hand. Ska de vitklädda haremsvakterna kunna rädda smycket med sina brinnande sablar? Sagan kan börja. Thank you.
Jag vill se kamelen. Som prinsarna dina.